Kära vänner, det är varmt. Men det är inte riktigt så varmt som det är längre söderut. På den plats där det luktar eller doftar vitriol. Pandemonium. Minsann. Det är dags för räfst och rättarting. När optiken klarnar ordentligt. Ni ser det här så mycket bättre än tidigare. Och det är perfekt. Det är rätt kommet i tiden. Vi skriver den 28 juli 2021. Och minsann, nu går utvecklingen fram med stormsteg. Och nu är det dags för ett onsdagsmys. Ja, ingen är säker längre, sa ju Greta häromdagen. Och klimatkrisen är här och nu. Det kan man tolka lite olika faktiskt. Man kan säga att det är lite grann som när en läkare blir fälld för att ha utfärdat falska covidbevis. Det är lite samma sak. Skulle man kunna säga den här klimatkrisen är väl kanske möjligen inte så där våldsamt vetenskapligt grundad på så vis. Och Greta säger också att ingen är säker förrän alla är säkra. Oj, det skulle man kunna tänka som en liten anmaning till lojalitet kanske. För de som har ägnat sig åt den här typen av skådespelerifasoner, eller? Ja. Hur som helst, ni ska ha ett så jävla stort tack för det ni gör alltså. Det är helt perfekt och ni märker ju själva hur mycket ni uppskattar att så att säga diskutera i en miljö där så att säga argumenten hålls på en något mer rimlig nivå än vad man gör på Kajal Markus sida kanske, måhända. Och ja, hur vet vi då att man inte tolkar den uppsåtliga väderpåverkan som klimatförändringar till exempel då? Och när Rockström är ute nu och pratar om ja, de positioner som lagrar koldioxid skulle man kunna säga. Det är ju som det är nu, helt enkelt allt det här. Och det blir så mycket mer tydligt för varje dag som går. Och det här handlar ju, som ni nu vet, det handlar ju om att skapa en optik som gör att människor kan ta till sig den bild de får framför sig då och förstå vad det här är för någonting. Det måste tydliggöras. Och det finns ju rader av olika sätt och metoder att göra det här på. Och jag har ju använt mitt sätt, eller det sätt jag tycker är mest lämpligt, och det brukar ju bli ett jävla tjat, vi får nog fan ta det här i delar ändå alltså. Och så får, med det sagt så behöver man säga, kan man säga så här, att det innebär mindre delar om vi just har gjort, för det tycker jag inte gick så bra. Det var ju det jag sa egentligen då. Men hur som helst, det här är ju lite olika på olika platser på den här planeten beroende på vad det gäller för så att säga vilken kulturell miljö och vilket social psykologiskt tillstånd som befolkningen i sig befinner sig, hur man ska hantera den här frågan rent pedagogiskt. Och som sagt, det är ju inte mycket bevänt med att ha en skock jävla jättebebis här som bara sitter och gapar. Och man ska stoppa ner saker i halsen på dem. Och sen ännu hellre vill de ha en lösning så de slipper bry sig överhuvudtaget. Och i värsta fall då kan de möjligtvis tänka sig att kritisera de där, den lösningen då. Och om de gör den bedömningen att det här kommer missgynna dem själva. Det är alltså så långt ifrån vad som är önskvärt som det var möjligt att komma. Och därför blir det ingenting sånt. Överhuvudtaget. Och varje gång ni ser den typen av, ja, så att säga, retoriska inställningar i en debatt eller dialog, då ska ni faktiskt dra öronen åt sig, för de många av de här människorna som håller på då och chattrar fortfarande, det ska man också veta, de är alltså inte riktigt fullt så snälla och goda som många vill kanske tänka sig. Det finns ganska många mer förslagna människor, och till saken hör också att de här människorna som är väldigt så att säga
entusiastiska när det gäller sin egen filosofiska materialism. De är oftast inte mindre förslagna på när det kommer till att lura andra människor på det viset. Och inte så att säga hålla sig till den sanning som bättre beskriver verkligheten. Och det är åter en sån här grej när det gäller begrepp då, den skillnaden mellan sanning och verklighet. Det är viktigt att man i det sammanhanget håller rågångarna klara. Det som verkar lika, det är verkligheten det alltså. Och den finns bara i nuet dessutom. Uppfattningen om den här verkligheten, det är individens sanning. Man ska alltså, vid Gud ska man ha klart för sig alltså att när Tor och Freja var på banan så var det många som trodde på det också. Det var deras sanning. Sen beskrev den inte verkligheten särskilt bra, men det var deras sanning. Och det här för ju med sig en hel del, så att säga, språkliga konsekvenser skulle man kunna säga. Och det här är ju en sån fråga som inte minst drabbar det svenska rättssystemet rätt så hårt faktiskt. Och man kan ju undra lite hur det där kommer sig egentligen, att de inte har tagit någon större hänsyn till språket i den delen när det kommer till rättssystemet. Det är ju konstigt kanske, eller så är det ju inte så konstigt. Det kan ju vara liksom det ena eller det andra. Ja, om man kan ju tänka sig, om man ser till den position eller det tillstånd som det svenska samhället befinner sig i idag, då får man nästan säga att det ligger i farans riktning, att det här hade nog fan någon tänkt på faktiskt. Men det går till sig även med det vad det lider, så det är ingen fara. Och det blir lite mera mått och steg och hit och dit och delar helt enkelt. Ja, som sagt, ni ska ha det största av tack för det ni gör angående den här kanalen, gåvor på Swish och Patreon, fördjupningar på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Det är helt otroligt. Och som sagt, ni tillhör ju inte den sista delen i befolkningen som kommer att förstå det här. Ni tillhör den första delen av befolkningen som förstår det här. Det nivån är rätt så mycket högre, och klart att ja, ni får söka stöd i varann i så mått, och det är inte helt säkert och garanterat att man alla får in hela familjen i det här. Jag har vissa dubier angående en viss grårandig katt och en viss morsa liksom i de sammanhangen. De, som sagt, det är den egna gatans profeter, de står ganska glest. Det är bara så. Av förklarliga skäl. Det finns för mycket känslor inblandade där, och det är ju så att någon är ju äldre och vill ju veta bättre just av det skälet, även om det kanske inte är det mest välgrundade av skäl för den sakens skull. Vem vet, hur som helst. I USA så har vi en situation där Joe Biden nu börjar bli, ja, vad ska jag säga, inte ens de egna demokraterna är nog särskilt förtjusta i den utveckling man ser framför sig här, och man förstår väl med all säkerhet vad det här kommer att leda till, och man förstår också med all säkerhet att Kamala Harris i de här sammanhangen är ju liksom ingen framtidsspelare i så mått. Och de här, nu har man ju då publicerat de här, vad har då Joe Biden och Kamala Harris sagt då om vaccin och de här grejerna, och ja, det är ju vad det är nu. Och så mycket kan man ju säga att man har ju faktiskt använt den här covidiotin ganska väl för att exponera en rad olika saker, och det är inte på långa vägar slut på den typen av exponering där de här lögnerna och den här opinionsbildningsstrategin som ligger bakom covidiotin kommer att användas för att exponera den djupa staten istället. Och det här kommer vi att få se prov på under lång tid framöver. Helt säkert faktiskt, för att inte säga helt jävla säkert. Och i USA så har vi, som vi sa senast då, att den här verksamheten som CIA och FBI och de här underrättelsetjänsterna bedriver, den är ju
vad ska man säga, inte bara lite tveksam alltså, utan den är ju så att säga rakt ut helt befolkningsfientlig. Den strävar ju alltså efter att gynna enskilda vinstmaximeringssyften, och det är ju naturligtvis på bekostnad av någonting annat då. Annars hade det ju kunnat vara öppet och transparent, och det är det inte. Och skälet, ja, som sagt, det blev vad det blev. Och det står vi inför nu, och det kommer alla att upptäcka. Ja, och de här börserna, de går ju hit och dit, och möjligen så kan man väl säga någonstans att det kommer att bli värre. Och det här med att folk inbillar sig, vad är ägande och vad är kontroll? Vad är egentligen värt någonting? Och så vidare. Vad är ett realekonomiskt värde för något? Ja, och de här frågorna måste få sitt svar hos alla individer, eller tillräckligt många individer i vart fall. Och naturligtvis inte alla, utan 20% ungefär. Det är vad som behövs, och ja, det kommer att svida i skinnet, och det måste svida i skinnet. Även om de som har passerat, ja, positionen går på monopolspelet och är inne på andra varvet, då kommer ju kunna tycka att det här är ju lite komiskt då, lite dråpligt eller vad man ska uttrycka det som. Det är ju i alla fall någonting som är helt galet. Det är vansinnet inkarnerat nu alltså, och det här är ju varmt värre som ni ser. Klarna är en ny miljardaffär, slukade tysk bolag. Det slukas bolag hit och dit. Vad ska det vara bra för? Varför är det så här? Kanske ASAP Rocky vet, det har vi ju tagit upp tidigare. Och ja, vad ska man säga? Det kan ju vara bra att ha ett betalsystem sådär, och har man ändå kontrollen på telekominfrastrukturen, så kan ju inte innehavarna av telekominfrastrukturen göra så mycket åt den saken i alla fall. Så, det kan ju vara så. Och det kan ju vara bra att ha, ifall det skulle dras lite mer till sin spets. Och det får man väl anta är meningen och syftet med den verksamhet som nu bedrivs för att hantera den djupa statens olika, ja, moraliska fallissemang mot befolkningarna på jorden. Det kan man ju säga i alla fall. Så har vi inte överdrivit för mycket i den delen. Jaha, vad ska vi säga? Det är rätt så klart nu vem det är de siktar in sig på i omvärlden. Och när Klarna då har då problem med driften då är det ju naturligtvis på så vis att, ja, det är förändringsgrundande svårigheter naturligtvis, och någonting måste ju ändra sig när man, så att säga, ändra på systemet helt enkelt, och det är det vi ser då. Och en rad olika saker i samhället måste förändras och kommer att förändras och påverkas, och vi ska nog inte gråta för mycket i för fort när vi ser att det blir olika insatser som kommer att folk kommer förlora arbeten och såna här grejer, och det verkar fullkomligt onödigt, men frågan är kanske ändå så att man måste ställa den, att är det verkligen säkert att alla inblandade överallt alltid har varit så jävla klanderfria, sådana moraliska föredömen? Om man nu tänker sig då att man har haft koll på det här sen, det är ju lång tid, det är längre tid, jag vet det, men vi säger för sakens skull, exemplets skull, så säger vi att vi har, om man har haft koll på det här sen, ja, ska vi säga, vi tar när Ryssland fick utrikespolitik 2012, kan vi säga så, fast det är mycket, mycket längre, det är decennier tidigare, men skitsamma. 2012 säger vi, och då har man ju lyssnat naturligtvis och sett hur det här fungerar med tullverksamheten, hur den är kontrollerad naturligtvis av den djupa staten, annars går det ju inte med de här verksamheterna. Man kommer, de kriminella nätverken, polisen är naturligtvis avlyssnad, precis som i Anna-Greta Leijon-fallet, höll jag på att säga, med Ebbe Carlsson-affären där och så vidare, när då Säpo åker med ut för att handla illegal avlyssningsutrustning. Två statstjänstemän går alltså med på det. Jan-Erik Barling och Walter Keger går alltså med på det av någon anledning. Är inte det lite konstigt egentligen? Måste ha varit mycket uppmuntrande ord för justitieministern, kan man tycka. Inga tankar på tjänstefelen där inte. Det var något annat då.
Och Keger fick ju en så att säga, ganska bra politisk karriär. Polisiär, men det är ju samma sak då. Polisiär eller politiska karaktär på den nivån är ju precis vad det är och ingenting annat. Jaha, och på det temat så kan vi ju komma in på det här med avkriminaliseringen av narkotika. Man kan ta exempel Portugal där till exempel. Och ja, tar man bort marknaden så tenderar utbudet att begränsas. Så att säga, de är inte så många som orkar hålla på och sälja det om det inte finns något att tjäna på det egentligen. Och ja, vi får väl i förlängningen på det också kanske börja tänka på vad det här med Systembolaget är för någonting och hur det kommer sig att resten av jorden klarar sig så bra utan sådana institutioner. Och sett i ljuset av att det här tycks vara någonting som har dragit till sig korruption som nära nog är oöverträffad i de här sammanhangen, då undrar ju vän av ordning vad egentligen är det för dårar i systemet som har suttit och hållit på med det här och vad har de egentligen tänkt på? Ja, den bittra sanningen är ju den att det är just vad de har tänkt på. De har liksom inte tänkt på något annat. Det har inte blivit så här för de inte haft avsikt att göra det till det. Alltså, det är inte så. Utan det har varit med ett fullt medvetet uppsåt, vilket de då aldrig kommer att erkänna. Men om man nu ser till saken, vad är det egentligen som har hänt över hela linjen under så lång tid? Hur kommer det sig egentligen? Hur är det ens möjligt? Skulle det vara möjligt ens? Nej, det skulle det inte. Det behövs ju bara lite grann. Så blir det inte så. Men det har inte hänt. Det blev så i alla fall. Och de härvorna som har varit i de här sammanhangen, de är inte så små heller. Det är ju konstigt. Men det rullar på. Det rullar på. Och då kan vi koppla tillbaka till det här med de här arbetena och så. Och det är ju så bara att den här strukturen är gammal. Den har etablerats länge. Den sitter inte i tapeterna. Det sitter i husgrunden här. Och man kan väl säga att Heidelberg Cement och Skanska och Cementa då och så vidare i de här sammanhangen. Och det här Farage heter det ju inte, men Lafarge heter det så. Ja, franska där. Det där är ju någonting helt. Och bakom det här då i början och början när man bröt kalk på Gotland. Vilka fanns bakom där egentligen då? Vilka var det? Mm. Det kanske man ska tänka lite på. Historiken bakom där, vilka namn. Och jag kan säga så här. Det blir ingen överraskning. Det blir det inte. Nej, kära ni, det blir ingen överraskning av den saken. Men när det gäller den här avkriminaliseringen då, så vi hoppar tillbaka till den då. Vi blir lite hoppigt idag i värmen. Vi måste svalka oss. Så är det en intern strid och ungdomsförbundet har väl kanske en lite mer nykter syn på det här och kanske inte tycker att det ser helt seriöst ut med Nils Bejerot och då Carnegie-institutet och Jonas Artelius och, de här, och den verksamhet som de har bedrivit då. Och ja, och det här kopplingarna då till Svenska Narkotikapolisföreningen och så vidare. Med hänsyn taget till vad utvecklingen har varit på senare tid när man då kan konstatera att ja, vi kommer tillbaka till det med den här utredningen i Tyskland och så vidare som pågår. Att det här måste ju naturligtvis ha varit koordinerat och skötts med understöd av ja, institutionaliserad korruption. Alltså det är ju så. Det finns inget annat. Det gives liksom inte så mycket andra val, om man så säger. Och det gäller ju naturligtvis att ha så många myndigheter med sig som möjligt om man ska hantera att det kommer någon sån här ja, frisk typ som tycker att vi kanske skulle göra så här istället, för det här verkar ju helt fel som ni gör. Ja, och så, och, ja ni förstår själva det. Och ja, vi får väl se naturligtvis. Det är naturligtvis med socialdemokratin som så mycket annat i det här landet. Det är en riktig jävla cancersvulst. Och vad ska man säga? De har ju haft i sitt partiprogram att de ska göra sig av med kungahuset. Det har de haft från början. Eller sedan början, och det har väl gått så där ungefär, så man kan väl, och det är ju ändå så att säga en konstitutionell förutsättning för att överhuvudtaget kunna åstadkomma någonting som kan
börja liknas vid demokrati, eftersom det i sin tur i grund och botten den politiska demokratin i alla fall styrs av den ekonomiska demokratin, så man får nog börja i rätt ände. Men för att det överhuvudtaget ska vara en möjlighet, alltså inte det jävla partiprogrammet ska se ut som ett jävla skämt som det gör nu, ja, då måste man ju fullfölja det där någon gång. Och det har man ju misslyckats med sen då, ja, var det nu 80 år eller? Det är det ju inte, det är ju längre, men ja, är de 100 år nu resten? Ja, det kanske de är. Jag vet inte. Ungefär där. Jag tittar där uppe i den här, ja, den gamla statskunskapsboken. Ja, hur som helst, det är ju vad det är. Och det kommer att bli bra. Men det är mycket som ska städas ur och mycket som ska tvättas ur. Och det är många som kommer att bli besvikna under den här resan. Och det är kanske mest beroende på att man har känslogrundande värderingar som faktiskt bygger på någonting som inte riktigt går i linje med vad verkligheten gör gällande. Det är ju oftast det. Nu ser man i kommentarerna mellan varven också fortfarande då, så ser man, ja men det är våra pengar och det är det ena med det andra. Nej, det finns inga pengar i det här systemet som är våra, för det första. De där pengarna existerar till en kostnad av ränta. Ja, så är det. De hyrs ut egentligen bara av banken och det betalar vi ränta, det är priset på pengarna. Och det är inte våra pengar, för den saken skulle vi betala hyra för dem. Det är det inte. Det är liksom, man får vara smått korkad om man tror så. Var finns depositionsbeviset? Hur många har depositionsbevis för pengar i fickorna? Nej, det är inte så många. Nej. Pengarna som sådan, det var ju kreditivsedlar från början. Alltså det var de sedlar man fick när man lånade in någon gammal järnbit eller vad det nu var för någon finurlig grej. Koppar, silver, guld kanske. Sådär. Då gick man sådana kreditivsedlar och sen kom ju naturligtvis banken på direkt att ja, de kommer ju inte ta ut allt på en gång. Det vill säga vi kan göra lite fler kreditivsedlar än vad vi har så att säga mynt i valvet. Ja, men på den tiden fick man ju betala också för att hålla sakerna i valvet. Det gjorde inte banken gratis. Så. Sådär. Och så kunde de låna ut pengar också då. Mm. Ja, men det där var ju en finurlig grej och den är ju slut med också nu i det här skedet. Och även om det där var då i rätt så länge sedan, ungefär på 1600-talet sådär. Så ungefär när stormaktstiden började skulle man kunna säga att det här höll på. Och det kan ju vara slump och det kan ju vara något annat också. Jaha, men som sagt, det går med Systembolaget som är narkotikapolitiken som det går med banksystemet kan vi väl säga. Så har vi sammanfattat det så långt i alla fall. Ericsson Qatar är ju någonting man kan ta och googla och då ser man att där finns Al Jazeera. Al Jazeeras huvudkontor har stormats i Tunisien och man bör vara lite sådär tafatt om man inte klarar av att googla Tunisien och Ericsson och titta på det här och då kan man se till exempel det med arabiska våren kan man börja dra slutsatser i Libyen hur det har rullat och så vidare. Och vad man försökte med i samband med det då, det, därför kanske exemplet 2012 på tidsaxeln är ganska bra, för då började ju så att säga Ryssland att bedriva en utrikespolitik värd namnet och den som initierade då den här verksamheten i Syrien, det var en iranier på den tiden då som gjorde och som var på ett antal möten i Moskva gällande det här och han hette Qasem Soleimani, gettjuven i folkmun så där. Han sprang in och snodde getter till sina soldater då. Så de skulle få lite getfest då. På något gammalt krig där då. Typ mot Irak eller sådär kanske. Ja. Och Qasem Soleimani, han hade en idé om hur man borde hantera den här frågan med Syrien rent strategiskt. Och som sagt, han är ju numera salig i hädangången i alla fall då. Eller så hur det är med den saken, det lär vi ju märka. Men han skulle i alla fall utgöra ett rätt så allvarligt mål för
ja, den djupa staten helt säkert. Och vid det tillfället när han blev så att säga bombmördad. Jag vet inte. Ja. Ja, på den tiden så var ju så att säga det fanns en större utrymme för förhandlingsfrihet då när det gäller då de som bekämpar den djupa staten i den delen då när det gäller Qasem Soleimani. Så det var nog rätt så säkert att plocka bort honom. Och man kan ju säga så här också, om man ska plocka bort till exempel någon som känner till mycket om vapenaffärer i samband med den arabiska vårens framväxt då. Och den ligger då lite grann före här, den ligger ju anslutning till det här naturligtvis, så där, det följer ju bara på. Men om man då ska säga att man ska ta bort någon sådär, så måste man ju ta bort den här människan med den kännedom om de här sakerna vid rätt tidpunkt. Och då kan man ju säga så här att herr Khashoggi där, han hade ju lite insikt i just den här vapenhandlarbusinessen och Al-Qaidas förehavande och muslimska brödraskapet. Det kan man säga att det, och det här brödraskapet då som blev ISIS sen, alltså det var ju arabiska våren. Han hade ju en del insikt om det här, men det kanske inte är läge att spara på Khashoggi fram till den punkten där den djupa staten fattar att spelet är förlorat. Hänger ni med nu? Det går liksom inte att spara på Khashoggi öppet fram till den punkten, för då är han redan, då är han dödad av någon annan. Så. Och då kommer de här vittnesmål och allt vad det är som man, alltså det kommer inte att, det här kommer att bli fråga i rättsprocesser då. Så med någon mån ska man med kanske, eller ja, med visst fog kan man då säga så här, det finns en del argument som talar för att inte riktigt alla som har uttryckts vara döda är döda. Av det enkla skälet att de måste liksom försvinna innan den djupa staten fattar att de här vittnesmålen, om de skulle börja sälja ut någonting här nu, ja, då är det jävligt trist och tråkigt på sina håll. Och då måste de här människorna vara säkrade redan. Så måste det ju vara. Det går inte annars. Och den som i alla lägen ändå vill ta livet av de här, det blir ju bara en och samma part. Det är exakt samma story som med Bill Browder och Magnitsky i de här sammanhangen. Och han Hermitage Foundation. Och det där är liksom samma sak. Han vände ju bara på det där. Det var ju inte så att han blev ju advokat då, Magnitsky, åt Browder. Han var revisor. Ja, och han golade ner Browder. Ja, och sen dog han då i fängelset. Och, då fick naturligtvis Vladimir Putin och Kreml skulden för det. Det var ju en miss. Och det kan man ju säga så här. Och det vore ju nästan intellektuellt saktfärdigt av Kreml att gå på samma fint en gång till. Jag menar, det måste väl ändå amerikanska statsförvaltningen och Donald Trump då måste ju ha kunnat räkna ut att fan också, de körde runt med oss där, alltså Magnitsky-akten liksom. Och för vi var ju några stycken då, eller under ett tidigt skede, som undrade, men vad i helvete tar han inte bort den där för? Nej, just det. Han tar inte bort den där, för den ska inte väckas några björnar så som sover helt enkelt. De får helt enkelt tro att de har upper hand hela tiden. Så, det är så man lurar andra. Ja, och det är ju mycket med det där naturligtvis som kommer upp nu. Och ja, framgent här, det finns ju ingen gräns på hur mycket det här är i den delen. Och allting har ett slut, som sagt. Meghan Harris dotter Lilibet är fortfarande inte med i successionsordningen där, och det är ju lite sådär speciellt kanske i någon mån. Och ja, är det någon som har sett ungen, eller är det, ja, i de här sammanhangen kan vi nog räkna med att det är en hel del teaterspel, alltså väldigt mycket till och med. Det är allt för optiken nu. Och tänk själva.
Det gick alltså att tillsätta en amerikansk president, den mäktigaste mannen i västvärlden, gick att sätta på ämbetet, grundat på vad? Ja, så är det ju. Så mycket teater kan man köra och styra. Det är belagt. Det är fullkomligt belagt nu. Sen naturligtvis så kommer ju det att dröja. Men det kommer inte att dröja sådär jättelänge heller. Det är inte så. Utan det här är någonting man har planerat. Och då har man ju så att säga tänkt ungefär som när man ska hålla på med luftrumsförsvar till exempel. Eller om man ska mala ner ett luftrumsförsvar. Då handlar det ju som man vet ju och ungefär vilken prestanda de här luftrumsförsvaren har. Och då gäller det ju så att säga att tillföra mer insats än vad luftrumsförsvaret i sig kan hantera. Alltså man mättar systemen. Och ja, då blir det som det blir. Och det här är ju lite samma sak. Och nu när vi så att säga börjar se en klar optik för vad det här är för någonting, det går liksom inte att missa. Ja, då vet vi ju också att då kommer inte förändringen i opinionsbildningen kommer inte komma på djupet lika mycket som den kommer kolla på bredden. För de har alltså bara ett visst antal mediala kanaler och förfoga över som ska möta det här. Och därför kommer ju så att säga ja, alltså man vattnar ur dem helt enkelt. Man tar bort värdeladdningen på deras budskap. Då får de snattra om allt möjligt hela tiden och nu blir det för mycket. Och det här är ju liksom själva strategin bakom det här. Och när det gäller de här brittiska kungahusen och alla kungahus så ser det ju vad det är. Det vet ju ni nu. Och det här handlar ju om då de här skatteparadisen. Till exempel det gäller för brittiska kronans vidkommande. Den jurisdiktion där de här ja, Allra och de här håller till i de här sammanhangen med sina verksamheter. Och det återkommer vi också till. Vi får väl hoppas att det går så bra som det kan för till exempel Anders Thornberg som numera har cancer och han har en ställis som har ryckt in. Och det kan man väl undra lite hur det här egentligen ligger till med det. Det kan man faktiskt göra. Och ja, han är minst borta från jobbet i alla fall, det är helt säkert. Ja. Han har tagit en paus i sin tjänst tills vidare. Och det är ju naturligtvis ett mönster vi känner igen från den amerikanska statsförvaltningen, hur man så att säga körde igenom och de processer som var för godkännande, och det är ju sådana processer i Sverige också även om det är rena teatern bara, så i alla fall då så skulle man kunna använda de teaterna för att sätta käppar i hjulen. Däremot ställisarna är ju aldrig tillsatta på samma grunder och granskade på samma grunder. Här i Sverige är det naturligtvis som i USA tidigare, där man har tillsatt då med en viss politisk baktanke helt enkelt, ska man uttrycka det som lite fint. Och det är ju naturligtvis, som vi sa förra gången också, det är naturligtvis han ett praktexempel på. Men frågan är vad det här är då. Det kommer att landa där det ska landa i alla fall, det är helt säkert. Jaha, och det är många saker som går igen här nu, det kan man väl säga sådär. Och när den här Cementabåten i Luleå har värsta covid-19-utbrottet där, va? Trots dubbla doser på allihopa. Då är det som det är. Det är speciellt, eller hur? Det haltar ju någonstans det där. Om man säger, statistiskt är ju risken måste vara rätt liten om man säger om det är några få procent kanske som vaccinerade som får det där. Och som fick hela besättningen. Det är ju konstigt. Det verkar vara lite märkligt det där med de där testerna. Det verkar vara lite märkligt med det där vaccinet. Det verkar vara lite märkligt med det mesta i de här sammanhangen. Noga räknat verkar allting vara märkligt. Och vad händer om det är en bluff alltihopa? Ja, det kommer vi ju komma fram till senare i det här. Det är också helt säkert. Och det här är ju många saker som påverkar det här. Och
ekonomin är ju oftast ett ämne som går igen i det här då, som en liten röd tråd. Och så ändå verkar den röda tråden vara tämligen osynlig för rätt många som debatterar de här frågorna. Den är aldrig riktigt intressant som del alltså. Hur kan det komma sig? Av vilken anledning är det så egentligen? Ja, vilken kan anledningen vara? Och så mycket kan man ju bara liksom lite lakoniskt, eller i alla fall kallt, konstatera att så länge man inte bryr sig om att adressera grundproblemet så kan man ju sitta där och gnälla. Men man får ju finna sig att man får göra det för alltid liksom i så fall. Det kommer aldrig bli bättre, det kommer bara bli sämre. Om man inte adresserar roten till problemet, så är det ju. Så är det också. Och det är alltså det här med enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som är frågan då. Och ja, Expressen skriver: när den första kommunen går i konkurs utbryter kaos. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är Kommuninvest i dem som oftast löser in de här olika kommunobligationerna, och där finns det ju en hel del kommunobligationer så där. Det är en gång i tiden då så bildades något som heter Kommunakuten. Då hade man gjort en liten sån här förskingring då, eller rättare sagt förskingring, man gjorde en liten renovering helt enkelt på Brandbergen söder om Stockholm, och den gick lite över budget då så där lite grann, 4,3 miljarder spänn då så där. Men då gjorde man så här fint, då bestämde man alltså att en kommun är precis som ett land egentligen. Ja. Den kan inte gå i konkurs helt enkelt. Nu har man då börjat komma fram till att det finns ju ett problem om de inte kan betala någonting överhuvudtaget och inte har några pengar. Det duger ju inte bara att sitta där och säga att de inte kan gå i konkurs. Men det blir ju en hel del andra frågor som så aktualiseras i samband med det. Och de frågorna är ju kanske inte alltid så där givna man kan ta upp i dagens ljus eller ljus av verkligheten, därför att då kommer ju folk komma till slutsatsen, men vad i helvete, om det är så, då innebär ju det faktiskt så här och så här och så här, plus det där på den sidan, och det kanske inte är så där skitlyckat, och då kan det ju rent ta framstå som att man har pysslat med bedrägerier i princip hela tiden när man har låtit bli att tala om de här problemen som egentligen har en grundläggande gemensam funktionsmässig punkt liksom i det här. Det är ett och samma problem helt enkelt. Jaha, och Kommuninvest är en sak då, men problemet är idag rent juridiskt att det inte finns något sätt för en kommun att gå i konkurs. Nej, det tror fan det. Det har man noga sett till helt enkelt. Till skillnad från många andra länder så har Sverige inget regelverk som tillåter en kommun att begära sig själv i konkurs. Ja, och därmed inte heller något regelverk som dikterar vad som händer om en kommun faktiskt går i konkurs. Ja, det är ju mycket märkligt. Tänk att man har missat den detaljen. Är inte det konstigt alltså? Det måste väl ändå ha funnits någon ekonom kanske, någon jurist, någon kreditjurist kanske, som kunde räkna ut det. Måste det inte det? Nej, det måste det inte. Man kan säga så här att vi har ju en sån här intressant grej också i det här landet, att de här enskilda skulderna just, har man skulder till staten så skrivs de ju av efter 5 år, så det är ju liksom inte så allvarligt på det viset. Och i alla andra länder, eller i princip alla andra länder då, så har man ju en lagstiftning som säger att när man begär sig själv i personlig konkurs efter det så är det bara att köra igen, och liksom, då är det där borta. Så har ju inte vi. Utan vi har ju eviga livslånga skulder i det här. Du blir aldrig av med dem överhuvudtaget. Du kan begära skuldsanering. Men det är ju en högst godtycklig grej. Och man kan säga så här: det får man inte om man så att säga begär, eller så att säga anser att det här systemet kanske möjligen är lite tokigt för högt. Det får man inte säga då. Då kommer det, och man kan säga så här: har man inte ens hamnat i den situationen att man så att säga har åkt på de här ekonomiska påtryckningarna big time alltså, så, och de är ju naturligtvis uppbackade av det här fantastiska rättssystemet och med alla myndigheter det innebär, som då har betett sig som de har gjort, och ja, det säger vad det säger alltså i det här nu, och det kommer att bli ännu mer tydligt efterhand som ni ser fler och fler delar falla på sin plats i ert eget pussel, i er egen uppfattning om
vad som är verkligheten. Det som utgör er sanning, helt enkelt. Och det kommer ni upptäcka att det verkar ju jättekonstigt det här. Att vi håller oss med såna här särarter hela tiden när det gäller bestämmelser. Hur fan kommer det? Så vad kan det möjligen bero på? Vi var först med centralbank. Jag undrar om det kan spela någon roll. Och vi låg bakom, eller ja, Investor låg bakom det här med BIS. Det var ju konstigt. Det är centralbanker alltså. Ja, och sen är det som det är. Och vi har livslånga skulder. Men Donald Trump, han har varit personlig konkurs 6 gånger. Men det är ju någonting som inte är så allvarligt i andra länder där. Det är inte så allvarligt här heller i och för sig. Men som sagt, och det är inte märkligt då att i det fallet så sitter då enskilda skulder över statens skulder. Och bromsar. Är det märkligt? Ja, men folk blir av med huset, går i personlig konkurs, sitter kvar med skulder efteråt, får betala resten av livet och så vidare. Och ni kanske har märkt att det är ovanligt tyst nu på senare tid om det här med skuldsaneringar och så vidare. Det är ingenting som hörs om, speciellt inte i mainstream media. Varför är det så? Borde inte det liksom ligga rätt varmt om hjärtat nu om man tänker så här att jo, men det här ska ju verka för medborgarnas fromma och skuldsättningen nu, den föreföljde vara högre än vad det var förra året. Till och med högre än vad det någonsin har varit förut. Mm-hmm. Men vad konstigt. Och ingen, det händer ingenting i andra ändan. Alla bara betalar, det går jättebra för alla att betala. Ja. Det bara försvann det där överskuldsättningsproblemet. Mm. Kanske skuldmätaren också försvann. Man kan ha hur stor finansiell belastning som helst på den produktiva ekonomin. Det går ändå liksom. En cirkulerande miljard och 999 999 999 går till finanssektorn och en krona finns kvar. För att snurra runt den reala ekonomin. Är det möjligt? Nej, det är inte möjligt. Men lika förbannat så håller folk kvar det där. Och vi får väl plocka ner det i ännu mindre delar då alltså. Jaha, nu vet jag snart inte hur små delarna är. För att det ska utgöra delar i alla fall. Ja, och småorterna riskerar att förlora sin gatubelysning. Det kan man ju säga, det är ju bra. Faktiskt, för om inte det räcker med att höja dieselpriset till 20 spänn, hota med, ja, höll på att säga, randiga katten och morsan där, men ja, i alla fall då det här rosévinet, och sen du stänger man ner och gör bara fiasko av hela OS och så vidare, och urlakar allt vad förtroende heter för elitidrotten och lagsporter och arenasporter och plockar ner här, och folk fortfarande inte reagerar. Ja, men då får vi stänga av gatubelysningen helt enkelt då. Ja, och då kommer det ju bli naturligtvis extra komiskt i Norrland då, längs älvarna, där de har kraftverken bredvid. Ja, och så har de ingen ström till gatlysen då. Ja, men det måste ju vara perfekt. Ja, förr eller senare så måste alltså befolkningen börja tänka, och det är det här handlar om. Det handlar alltså inte om att sätta några i fängelse eller så att säga... Ja, se till att det blir påföljd juridiskt. Det är ju inte det här handlar om. Det här handlar om folkbildning, det är det primära. Alltså, folkbildningen i sig är det primära. Inte det här andra skiten. Det är inte värt något. Egentligen. Det som är värt något är att människor reagerar och tänker efter. Det är värt något. Inget annat är värt något egentligen. För samhället blir aldrig bättre än vad individerna är tillsammans. Det finns inte. Det är viktigt. Kom ihåg det. Ja. Och det blir väl lite tydligt där om de blir av med gatlyserna kanske. Och de kommer naturligtvis vakna och tycka att det här är lite dumt helt enkelt. Det blir ju ofta så när det drabbar en själv.
I moralens högborg, alltså Vatikanen, eller då omskrivet då kanske då Arsenalsgatan 8. Kan vi ta en liten anekdotisk grej i det här i samband med han Bernardino Nogara som var Vatikanens första finansminister, skulle man väl kunna kalla det för. Men. Ja, ja, skitsamma. Han höll ju på med sina försäkringar och såna här grejer. Det var ju lite komiskt. Och Vatikanen frotterades ju med nazisterna så där. Och de, det var ju så bra, sägs det då, i de här olika skrönorna då. Och det berodde ju på att Vatikanen hade så stor underrättelsetjänst. Men tro mig när jag säger att man redan på den tiden då höll på med avlyssning när det gäller telefoner. I synnerhet i finansiella sammanhang skulle man kunna säga. När det gäller köp och sälja saker på börser. Det kan vara helt säkra på att det var avlyssnat. Och vilka som har gjort det med den största framgången, det kan man se på Nasdaq till exempel. Vem som innehar det. Och så vidare. Det är ändå så då, i den här moralens högborg så har man pysslats med business. Ja, rätt så mycket då, och italiensk kardinal och 9 andra personer kommer att ställas inför rätta nu den här veckan. Och ja, det är ju liksom rena skämtet. Om nu påven och hans gäng håller den moraliska standard som det gör, är chansen då jättestor att SOS barnbyrar och SIDA och FN och allt vad de här heter och är genomseriösa. Och hur i helvete kommer det sig att de inte klagar på påven och hans jävla kardinaler och deras övergrepp mot barn och hej och hå? Hur kommer det här sig? Egentligen. Jag menar, om de är så mycket de här människorättsorganisationerna som de säger att de är så jävla anti och liksom så på hugget när det gäller en del saker. Det kommer sig att andra saker, de bara liksom försvinner. De sägs det ju ingenting om. Men varför skriker inte Greta rakt ut nu då? Det är inte miljö kanske. Vem vet vad det kan bero på. Ja, ja. Jaha, 286 arresterade i global, ja, human trafficking grej då alltså. Ja. Människosmuggling alltså då. Jaha. Och det är ju väldigt speciellt kan man ju tycka. Det är Interpol som redovisar det här. Och återigen då, telefonerna tycks ju ha ett helt annat funktionsspann nu än för ett tag sedan. Det är ju märkligt. Hur kommer det sig att det här inte har kunnat ske tidigare? Att man helt plötsligt kan blocka de här. Man kom på att man skulle samarbeta. Ja, just nu kom man på det också. Ja. Varför kom man inte på det tidigare? Man hette ju inte, hittade det inte på det där. Eller? Men nej, det gjorde de inte, nej. Och Interpol kom aldrig på idén att pyssla med avlyssning. Nej. Varför kom de inte på den idén då? De om några borde väl ha kommit på den idén, eller? Kan man ju tycka. Mm. Ja. Eller också så är det så att det kanske inte var något bra att pyssla med den verksamheten för poliser tidigare. Och de som bestämde det var de som hade telekominfrastrukturen. Och så skulle väl naturligtvis en del sättas dit för att, så att säga, snygga till siffrorna, men i övrigt fick det nog gå ganska stillsamt på tomgång. Så. För att inte störa affärerna. Så kan det vara. Och det lär ju visa sig i fler än ett sammanhang att det faktiskt var så det var. Det är rätt så mycket åtgång på afrikanska politiska ledare, det får man ju säga, på senare tid, och det är naturligtvis också en sån sak som man kan börja med Khaled Blomqvista sig lite grann då i, och genom att då slå namnet på det afrikanska landet och sen Eriksson, eller Eriksson och det afrikanska landet, och då kommer man nästan alltid fram i det sammanhanget till Erikssons hemsida där historiken för respektive land finns redovisat, och där är ju faktiskt så praktiskt att där står ju när
någonting har hänt och man har uppgraderat systemen och så vidare. Om man tittar som i världen och konstaterar vad hände då egentligen och ingick det här afrikanska landet i något sammanhang då i konflikter och så vidare. Hade man rent utav kanske etablerat någon form av underrättelseverksamhet i det här landet genom de här telekominfrastrukturella förändringarna? Kan det vara så? Det kan ju vara så. Finns det kraftförsörjning inblandad i de här sammanhangen? Och ve och fas om det skulle finnas en gruvjävel också. Sådär och så vidare. Har det kommit till? Ja, då har det andra varit med. Det kommer mer sällan till gruvverksamheten först. Det är lite grann som en sådär metamorfos eller vad man ska säga. När telefonerna kommer som regel först. Sen kommer kraftförsörjningen och sen kommer mineralerna och det här de strategiska naturresurserna helt enkelt. Och jaha, det är också så att den tunisiske presidenten, han tycker att landets regering, den kan väl dra åt helvete mer eller mindre. Och det är så att han tänker ta till militär i det här, och här får man väl nästan var lite försiktig innan man uttalar sig för kategoriskt helt enkelt. Det är en ordning som har varit, det måste bli en förändring, det kan inte vara liksom sådär. Och blir det oroligheter så är det ju mer ovanligt att det är någon annan än den djupa staten. Det är den djupa staten som håller på med sånt där. Det här med stormningar, upplopp, bränder, flammande och sådär. Ja, ni vet. Jaha, det är ganska så mycket över hela jorden skulle man väl kunna säga. Och ja, man är ju rätt från myndigheternas sida rätt så snar och fördöma den här presidenten Saeds verksamhet och vad han har hållit på med. Och ja, men man kan väl ta det som en så att säga termometer i sammanhanget då. Man kan ju titta på Marcus Oscarsson eller hon Trinda Lena där eller Wolfgang eller någon annan skriver, så kan man ju tänka sig hur de brukar förhålla sig till verkligheten, och så kan man ju börja mäta ja, i det härad som befinner sig så att säga, i den riktningen från vad de uttrycker, och där kanske man hittar en större del av sanningen i alla fall om verkligheten. Jaha. I USA så är det ju märkligt. Vi har under väldigt, väldigt lång tid sagt att den här jävla dåren Eric Swalwell. Ja, ni hör ju. Han måste ju vara liksom ditsatt. Alltså det där är helt otroligt. Vilken jävla lirare alltså. Va? Alltså inkarnationen av ocharmig. Rakt av liksom. Ja, det var, han är en människa som skapar en väldigt, väldigt stor avsaknad av en tegelsten hos många människor. Sådär, hans uppenbarelse alltså. Ja, och Joe Biden, han gömmer den här hemliga rapporten att han har hållit på och ja, betett sig eller uppfört sig på ett sätt som kanske inte tillstår någon som är folkvald i den positionen, om man säger som så. Det är lätt att bli utsatt för påtryckningar, och det kanske Eric Swalwell skulle ha tänkt på. Men Joe Biden, han gör så i alla fall att han gömmer den här rapporten eller ser till att klassningen på den fortfarande hålls. Och det kan man väl säga är lite speciellt. Och i någon mån så säger ju det faktiskt precis bara vad vi säger, för Joe Biden, han gör vad han gör, va? Av en anledning. Och det här är för att skapa optiken om att han är då inte riktigt tillräknelig, och ja, dels har man den här grejen som till och med demokrater tycker är för jävliga, och sen har vi det här, då hade de kanske hållit på Swalwell i alla fall då, för att få finnas några gränser i alla fall. Ja, men nej, nu går inte det alltså. Det går inte. Helt enkelt. Det är noga uträknat och mätt,
sådär, vilka opinionsbildningsmässiga effekter som ska bli av vilken insats, eller vilka insatsers värdeladdning ska jag säga, det är bättre. Och ja, Peking tycker att USA måste överge det här med ja, sanktioner då, och de måste faktiskt sluta inbilla sig att de fiender de anför finns. De finns faktiskt, alltså det går inte, de kan inte hålla på så här längre. Och det är ju lite sådär speciellt, därför att det finns ju en djupa stat i Kina. Alltså att de säger så här nu, det är ju någonstans ett tecken på att nu kommer man öppna upp för att den verksamhet som andra länder bedriver i Kina inte sällan har inslag av, så att säga, statsangelägenheter. Så. Och vi drar oss till minnet det här fina uttrycket vi fått från Kina, att den senaste tidens tråkigheter eller svårigheter beror på ett fåtal svenskar lägger sig på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och sådär. Jag tror ni har hört mig rabbla det där många gånger faktiskt. Sådär. Men det får ni höra någon gång till. Helt jävla säkert. Ja. Ja, ja. Hushållen har börjat då bli lite mer skuldsatta. Inte det bra? Jo, och det här systemet kräver ju tillväxt, så det tror väl fan det. Det måste ju bli så. Det måste hela tiden så att säga bli en tillväxt, och det är en skuldökning då i det här för att försörja den ackumulerade räntekostnad som skapas av de tidigare skapade pengarna i systemet, eller betalningsmedlet i systemet då. Och ja, det är väl, ja, bostadslånen ökar och det är fantastiskt, och nya aktörer på bolånemarknaden hade en tillväxttakt på 48,6% i sin utlåning. Och konsumtionslånen har en ökning sagt på 6% också, jämfört med 4,9% förra månaden. Företagslånen minskade med 0,3% i årstakt. Och det kan man ju faktiskt tycka är lite bra sådär att tycka. Man kan ju kanske tänka sig att det inte är så där jättemånga företag som tycker gå sådär, eller behöva så mycket likviditet, eller kanske inte får låna så mycket, eller för de kanske inte skulle låna om de inte måste. Det kanske de har, eller har de för mycket pengar? Eller vad är det beror på? Att de inte lånar. De vill inte låna. Företag går så bra. Nu när vi har haft den här pandemin och alla pratar om den här nedgången, då kan ju vi tycka att, som vi sa tidigare, alltså det här med skuldsättning och de här grejer då. Men har all den här ekonomiska statistiken från den här ekonomiska nedgången, vad är den någonstans? Varför pratar inte DI om det för? Varför pratar inte Svenskans Näringsliv om det för? Vad är det för effekt? Varför kvantifierar man inte i de här sammanhangen? Det är ju konstigt. Eller också är det ju inte konstigt alls. Alltså. Det är bara jag som sitter och tråkar mig naturligtvis. Eller är lite dryg kan man ju säga också. Faktiskt. Våldsbejakande högerextremism flyttar till nya plattformar, tycker SVT, och det vet jag inte. Och om man är kvar på de modererade plattformarna då, som är helt hopplösa, men som vi hela tiden har sagt, ja, det vet man att de är, men de måste vara det, och de måste göra det de gör för att optiken ska bli klar varför man inte kan ha det på så vis. Det går liksom inte bara att säga det ena eller andra utan att förklara varför. Och de här förklaringarna varför, ja, de tenderar att landa på ett ganska stenigt ställe där myllan är tunn, om vi säger som så. Och då är det ju nödvändigt att hålla på så här, faktiskt. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju klart att det är ju tjurigt för Twitter idag till exempel, med avseende på vad som har hänt under senaste dygnet med War Room. Man har tagit bort ett antal kanaler som har då pratat mycket om det här med valet och valfusket i Arizona och såna här grejer, där det finns då teknisk bevisning uppe nu som är klar, och man har ju från senatens håll har man begärt då att återkallande av de här elektorsrösterna och så vidare så här. Men det står ju och trampar där det trampar, och det måste göra det, och det måste så att säga publiceras information som gör att människor får en klar
bild, eller mer klar bild. I så mått då. Så är det också. Jaha. Och då kommer vi väl till det här åtalet i Stockholms tingsrätt för massavrättningar i Iran då. De här lär ha ägt rum vid en tidpunkt när svenska var intressen i Sverige var skyddsmakt åt Storbritannien, och det här var då till exempel då i Salman Rushdie-affären. Och då är det ju så här att de här verksamheterna som djupa staten bedriver, de bedrivs ju även i Iran naturligtvis, och Iran är naturligtvis genomsyrat av den här jävla skiten, och det har man varit då i princip, det har man ju varit hela tiden naturligtvis, men ja, även före då kuppen mot Mossadegh där 53, det var ju liksom operation Ajax där. Och ja, det var i alla fall Allen Dulles som stod för stora delar av den här regimen kring det där, och Allen Dulles kopplingar till familjen Wallenberg och Investor i, tror jag vi har pratat om några gånger, och vi har nämnt det i förbifarten vid någon föreläsning vid något tillfälle så där, som jag tror jag pratat om också. Så det är ju vad det är det här helt enkelt. Och när man, en man åtalar vid Stockholms tingsrätt för massavrättningar i Iran, då måste man ju ställa sig frågan, vad fan är det som håller i taktpinnen? Och vad är det här för någonting egentligen? Ska det här egentligen bara lyfta fram andra frågor, att det fanns en rad olika operatörer inblandade i de här sammanhangen? Att googla Allen Dulles och det här och den där, det är liksom inte så svårt. Och då hittar man då den här Mossadegh-kuppen och det där. Och då hittar man också den här Churchill, Kermit Churchill och det här. Och ja, det är ju vad det är. Och sen om man tittar då på hur det här har tagits i uttryck genom tiden, så är det ju fortfarande så att det är ju otroligt konstigt att, vadå Ericsson, som Donald Trump säger då, att de tog bort från sanktionslistan. Ja, 2016 var det alltså. Jag menar, har de liksom, hur gick det där till? Ja, varför då? De skulle skicka in dem på lite mer, det fanns ingen verksamhet där då alltså. Nej. Ja, eller också så är det ju faktiskt på något annat vis i den meningen. Det är ju bara så. Det får man ju komma ihåg nu. Och de här massavrättningarna, ja, vem gjorde vad egentligen? I den meningen. Ja. Men så mycket är ju klart att svenska rättsväsendet har ju en del liksom så här mark att ta igen när det gäller seriositet, det måste man ju säga. Det måste man säga. Och de är ju inte värda någon respekt så. Det är de ju inte. Respekt är ju någonting man förtjänar i den meningen. Och de som har ställt till den här situationen och medverkat i den här situationen uppkomst och inte aktivt motverkat situationens uppkomst faktiskt. Så. Men de är ju inte värda någon respekt. Det är ju liksom nians skitstövlar. Och ingenting annat. Ja, cementbristen kan skapa kaos, 400 000 jobb i fara. Och ja, för knappt 4 år sedan ansökte Cementa om att tillståndet skulle förlängas med 20 år, vilket mark- och miljödomstolen accepterade, med domen överklagades bland Naturvårdsverket, Länsstyrelsen Gotland och lokala föreningen Urbergsgruppen. Och ja, vad ska man säga? Det visste man ju om från bolagets sida. Man vet om vilka intressen som finns i botten på den här cementverksamheten på Gotland, inte minst. Och vad det här ska bli, det är tiden naturligtvis som är intressant att se. 4 år sedan alltså. Knappt 4 år sedan. Då händer ju någonting i USA kan man säga. Och myndigheterna som är berörda i den här frågan är mycket väl medvetna om att företaget har varit medvetet om den här situationen, och företaget har inte gjort någonting till, ja, så att säga, för att göra den här ansökan tillräcklig. Någon har dragit på tumskruvar någonstans alltså.
Och det kan man ju faktiskt försöka minnas lite grann. Det kan ju vara bra nu. Jaha. I Tyskland så small det ju i Leverkusen där och ja, som vanligt, vi har sagt det några gånger, det flammar upp. Det blir mycket nederbörd också nu för tiden. Så, ja. Och stökigt på sådana där lite billigare sätt. En förmåga som heter Elsa Widding som har levt sitt liv på Chalmers har gjort en video där hon vänder på det här helt enkelt och skapar globalt forskarnätverk om klimatförnekelse. Och det är ju då, i princip går det ut på att man ska då ställer sig frågan till varför det blev för klimatförnekelse eller varför inte de här, vad ska jag säga, grundläggande frågorna får ställas egentligen. Vad är det, konstigt? Vad är det för konstig vetenskap där som inte liksom går ifrågasätta? Är inte det själva premissen? Så kanske, kan man tycka. Men det där blir lite roligt i alla fall. Det blir baklänges och det är bra. Det måste man säga. Jaha, och då har vi Chuck Schumer naturligtvis. Han är ju lite som han är, lite eljest kanske skulle vi väl kunna uttrycka det som. Och han säger att, eller frågar sig då hur det kommer sig att 74 miljoner människor kunde då rösta för en ja, avskyvärd rasist och dåre eller gangster eller sådär. Och vad ska man säga? Det är ju inte sådär skitseriöst kanske och det är ju förmodligen inte så många som tycker att Chuck Schumer ger ett sånt förtroendegivande intryck när han håller sig med den typen av retorik. Och det förstår nog faktiskt, han är ändå senator så han har ju nu säkert ett par strateger i alla fall anställda på avlöningslista. Och några av dem kan säkert räkna ut att det där är kanske inte den bästa opinionsbildningsmässiga succén man kan tänka sig då om man ska tänka sig en fortsatt politisk karriär och gärning. Så det blir helt oseriöst helt enkelt. Och jaha, det är i senaten då, eller då för Maricopa County då, så kan man väl säga att då är det väl lite mer färdigsnackat då när man då från Karen Funs sida då talar om för Dominion att nu lämnar ni in de här grejerna som vi har begärt. Annars kommer det bli, så att säga, rättsliga påföljder på sekunden. Och ni har ingenting att säga i den meningen alltså. Det är bara så. Nu gör ni som vi säger. Och det är inget märkvärdigt. Vi ska inte förstöra någonting och sådär vidare. Det är bara att göra som ni. Ni ska hjälpa till och klarlägga hur det här har varit. Punkt slut. Och vara behjälpliga. Ja. Och ja, det är naturligtvis inget jubel i några stora sammanhang. Då, i mediala sammanhang då. De tycker att det där är värdelöst. En annan grej som är också värdelöst i deras ögon är att justitiedepartementet håller med om att Durhams rapport ska frisläppas eller släppas till allmänheten när den är klar. Ja, det blir ju naturligtvis en jävla succé. Alltså, då kan man ju säga då har inte många tröttnat förr den djupa staten på att hålla på, då kommer de tröttna då. Om det är Maricopa eller om det är Durham eller vad det är för någonting, det spelar liksom ingen roll. Det är ju det som blir den här mättnadsgrejen. De kan inte hantera båda, de kan möjligen hantera en. Men det kan de inte heller göra särskilt länge till, inte ens en någon av den här omfattningen eller storleken eller magnituden eller så kallar det för. Det kommer att bli ett jävla åkande nu alltså. Helt säkert. Nu kommer det bli turbulent. Och frågan är väl bara vilken dag det drar igång ordentligt. Och ja, vad ska vi säga? Vi kan ju konstatera att det svänger lite hockeyn sådär. Och vad har de här sagt då tidigare om vaccinet till exempel när det gäller Biden och Kamala Harris? Det är ju vad det är. Och ja, det här tar man ju upp nu på Twitter då. Nu gör man det. Man vet om det. Men nu tar man upp det. Och det är kanske inte så mycket, eller det kanske är mest för att påminna demokrater om vad de här faktiskt har sagt gäller i de här sammanhangen. Man ska inte ta något vaccin som Donald Trump förespråkar. Och nu, vad gör Joe Biden? Ja, det är konstigt. Det där går inte ihop och det är inte meningen att det ska gå ihop heller.
Som sagt, cementbåten fast i Luleå på grund av corona och den legade hamn i 2 veckor. Av en händelse händer det samtidigt som den här historien med Cementa dyker upp. På tal om att utnyttja det ena för att förstärka det andra. Och man kan väl säga så här att de här strukturerna, underliggande strukturerna med de här, alla de här arbetarna som riskerar att bli arbetslösa, de strukturerna är svårt att se att de innehåller sån moralisk fördömlighet, för då hade man nog gjort annorlunda i det här. Och det är naturligtvis som all annan upphandlingsverksamhet, och det är ju inte så att det där går schysstare till bara för att det då ligger i privat bolagsform då. Det är ju inte så. Det fuskas berget bland dem också. Och risken är väl nästan att det här har så att säga förädlats till ett fusk som är kanske till och med rätt så avancerat. Det är ju i alla fall lite större risk att saker och ting börjar flytta utomlands till olika skatteparadis, det vill säga under brittiska kronans så att säga fögderi eller, än vad det är att statliga myndigheter flyttar ut sina konton, men det är inte ge sig fan på i Sverige alltså. Ja, ni förstår, det här är ju naturligtvis rätt så stort, och ja, i Iran så har man en Mossad-cell som har arresterats för planeringen av att provocera fram våld under de här protesterna i Iran, som man också instigerar naturligtvis då från Europa statens sida, och det är ju lite populärt. Och som sagt, vilka som finns var och vilka som gör vad. Mossad har aldrig gjort någonting annat än vad den djupa staten säger åt dem att göra. Och det är inte någon jävla religion som bestämmer i den djupa staten. Och då är jag då någon, ja, vad är nu? I de här Hitlerkramar grupperingarna, då är jag liksom en fruktansvärd människa som inte vill säga att det här är en religiös konspiration. Men det är ingen religiös konspiration. Det är helt garanterat att det inte sitter en massa gubbar med roliga skruvlockar, långa skägg och läser Torarullor och smider ränker. Det är helt olika saker. Och det här kan man förklara för journalister. Jag har gjort faktiskt ett otal gånger för olika journalister, men det här går inte riktigt in alltså. De vill inte, av någon anledning, de vill fortfarande sitta och säga att jag tycker att Soros bestämmer över Wallenberg och det finns en judisk konspiration och nu börjar det bli dags att fråga, men den antisemitiska glassen har ni inte belagt med men ja, jag hade Djurgårdsglass en gång i tiden faktiskt, så man vet ju inte. Ja. Hundratals barn blev då sexuellt misshandlade i flera decennium i London, och i en omfattning som är svår att förstå. Och de här jävla kanalöarna är ju just vad det är, de här skatteparadisen. Det finns företrädesvis 2 framträdande verksamheter. Det ena är barnhem och det andra är bankverksamhet. Det verkar ju vara lite tunt med så att säga de realekonomiska ja, förädlingarna eller förädlingsgraden. Verkar vara lite sådär helt enkelt. Och har man sett lite av det där så, ja, det där är helt jävla bedrövligt alltså. Det är helt jävla bedrövligt. Och då är det bara liksom den lilla delen med det enskilda barnet som är inte liksom sviterna av spridningen av det där som är så att säga någon utpressas sedermera för den här förgripelsen och så vidare, och det får andra politiska effekter. Och så man kan ju säga att så här, att ett sånt barn kan ju liksom dra med sig enorma politiska förvecklingar. Och därför är det ju ännu mer viktigt att det inte får förekomma. Men det kanske inte är så att om du nu dör då 2000 barn eller 5000 barn eller 50 000 barn i de krigshandlingar som följer på att den här första förgripelsen då äger rum, eller övergreppet. Ja, då är det ett barn som lider, men i bakändan så är det någon som utpressas sen av det här. Ja, och då blir det en jättestor politisk grej längre bort. En jättestor geopolitisk konsekvens. Och då är det ju, ja, det ena är varken mer eller mindre, men för att få lite proportion på det där, alltså
den stora faran ligger liksom inte egentligen i ja, det här enskilda barnets upplevelse. Det är inte det som är det farliga med det här egentligen. Det är det andra helt enkelt. Jaha, Ryssland godkänner kliniska test eller prov då för covid-19-vaccin cocktail. 150 frivilliga ska få en dos var av Sputnik och AstraZeneca. Och om inte annat eller förr så kommer naturligtvis då de här vaccinerna att analyseras. Det ena Sputnik, det är av en modell och det här andra från AstraZeneca är av en annan modell. Och vad det kan föra med sig, ja, det återstår väl att se då naturligtvis, men det finns ju naturligtvis en tanke med det här och det finns en strategisk opinionsbildning planerad bakom det här förloppet alltså, som vi ser här i den delen tar sin begynnelse. Och det är ju klart att det är väldigt lämpligt då liksom att klarlägga en massa olika frågor om den här så omdiskuterade biokemiska grunden till vad det här är för någonting. Det är det ju såklart. Absolut. Och ja, som sagt, det kommer komma fram. Senast då, om inte förr. Och det är ju bra då. Jaha, och som sagt, de har otrolig otur då. 5 kubanska generaler har dött de senaste 10 dagarna. Och det är ju ett jävla oflyt när det gäller telefonerna där också. Och ja, det gäller att skapa optiken här. Hur kommer det sig att de här militärerna kanske inte har kommit på att den här jävla militärbasen vi har här, alltså vad fan, varför för vi inte väsen i olika internationella sammanhang för att få bort det där liksom? Det är på vårt territorium det här. Eller är det så att de får in hyra för det här då på något vis från amerikanska staten? Och hur fördelas den här hyran och förlängt det här avtalet? Är det någon som har tjänat på det kanske i sammanhang med upphandlingar? Kan det vara sådana grejer? Narkotikatrafiken spelar ju definitivt en roll, ja. Så är det ju liksom. Och vilka ekonomiska incitament finns för olika institutioner och så vidare på Kuba att agera i saken? Och så vidare, naturligtvis. Men det där hajar ni ju numera. Ja, coronapass för att gå på restaurang och evenemang. Och både oppositionen och regeringspartierna är positiva i Finland till det här naturligtvis. Det är då en ren och skär folkbildningsinsats för att finnen ska ta upp, kanske inte kniven men det var handen i byxfickan i alla fall, och åtminstone hytta med näven åt då de folkvalda för att de är såna jävla löss och äckliga grisar som inte gör det de ska och befolkningens vägnar. Men som sagt, det behövs sånt här, alltså coronapass för att få gå på restaurang och evenemang, det måste det vara så. Och eller som Joe Biden då tvingar de som har tagit vaccin att använda mask ändå. Det var alltså, det behövs sånt här nu alltså för att folk ska förstå att det här är ju helt jävla dumt alltså, bara vansinnigt. Det ska fällas över hela jorden. Jaha. Och ja, Ryssland bygger då ersättningsplan då för den här Doomsday Plane. Alltså man snackar om den här Mutual Assured Destruction MAD-doktrinen då. Ska man då ha en stridsledning flygande omkring och ja, en halv evighet då. Och jag vet inte, det är, vad ska man säga egentligen? Det här är ju lite så här gammaldags. Och det är ju som det handlar om att trumma upp nu. Det handlar om att skapa en optik. Det gäller att folk förstår det här. Det kan inte bli krig. Det finns ingen möjlig strategisk planering för ett storskaligt. Hur fan ska det se ut liksom? Grundat på vad ska vilka göra, vad och varför? Vad ska syftet vara? Ska det vara markoffensiver eller vad fan? Eller vad är det för typ av krig vi pratar om här? Ja, så mycket är i alla fall säkert att det ska det där flyga omkring. Ja, då ska det ju vara, du måste ju ha ett rätt, du kan inte flyga någon annanstans än där det måste vara ett rätt säkert luftrum. Det är alldeles säkert. Och det kan ju vara svårt med dagens räckvädder kanske då. Det kan ju vara lite tokigt.
Kanske det, kanske. Ja, det är helt givet vad det här kommer hamna i. Och bara för att göra det här bättre då, så kommer då Kajal Marcus in och han vargpolariserar nu alltså. Och ja, nu ska han få två lag att tjafsa med varann, och det handlar om vargmördarna och varulvarna. Nej, men sådär alltså, ja. Nu har vargen dödat ytterligare två får, nu ska den skjutas, skriver Marcus Oskarsson. Och ja, han får väl skriva det om han vill, helt enkelt. Han är värd vad han är värd och ingenting annat. Och jag skulle bli jävligt glad om han hörde av sig och ville ha en intervju. Det skulle jag lätt ställa upp på, om jag säger som så. Det kommer ju inte att hända, givetvis. Och bara för det är därför jag säger det nu, för så alltså. Kom igen nu, Marcus, för fan, ryck upp det lite nu. Du kan. Du vågar. Jag lovar att vara schysst. Ja, eller hur? Ja, mot befolkningen alltså. Ja, ja. Jaha, för sent att hitta det första coronafallet, säger man. Då, det vet jag inte. Och man kan väl säga så här, att risken att inte svaret redan ska finnas, det kan vi ju bortse ifrån. Det finns, svaret finns redan, och det är bara att konstatera det. Och så, ja, man kommer att hitta hela sagan bakom det, eller att man har redan hela sagan bakom det här, helt säkert. Ungefär som när vi säger att man har börjat avlyssna det här någonstans vid 2012 ordentligt. Och man kan väl säga att när då man skickar ut Edward Snowden, då måste ju den djupa staten ha hajat att ja, det här var nog inte så bra, nej. Nej. Och man är tvungen att gömma honom på ett ställe där man är säker på att man har honom vid liv. Att inte den djupa staden, staten nyper honom. Så är det också. Och ja, han är ju utskickad av då Admiral Rogers på NSA då. Och säkert då med en viss inverkan på CIA för att skapa en bra legend kring sig själv då i det här. Och bara för att göra det här extra tydligt då, så säger Joe Biden nu idag är det natt att cyberattacker kan leda till fullskaligt krig. Och ja, men nu, nu är det liksom färdigsnackat. Nej, det kan det inte. Det kan det inte göra. I något som helst sammanhang. Det här med liksom ett fullskaligt kärnvapenkrig, vad är det för jävla dumheter? Och det vet ju naturligtvis ryssarna, och därför behöver man inga sådana där plan överhuvudtaget. Det är ju en sån grej som Hollywood har tryckt fram, finns. Annars hade ju ingen vetat om att det överhuvudtaget existerar sån verksamhet, i den mån det ens gör det längre. Jag menar, en sån där, det är ju inte liksom så lätt att försvara i luften. Det krävs ju lite alltså. Och vad är det som ska hända då? Varför måste man vara uppe i luften där? För det är markoffensiv nere i hela Ryssland, eller? Det är liksom hurra, skjut och blåsa, höga knäuppdragningar och puker och trumpeter traskande över fälten. Ja. Ja, jag vet inte. Ja. Nu är han ju från Delaware, så man vet ju aldrig. Det är ju så, men man kan ju få en knapp bakom örat, eller hur det nu var en gång i tiden i alla fall, när man är ute och på resande fot och rider vilse i dimman. Kan vi vara lite metaforiska och så. Jaha, här hemma så är det naturligtvis frågan om folkbildning i en rad olika perspektiv, eller ur en rad olika perspektiv, och en OS-kommentator sparkas efter rasistisk kommentar då. Och jag vet inte, det här där med rasism är ju någonting som ja, främst antirasister då tar till, och då måste man ju ha rasister. Utan rasister så behövs inga antirasister, och har man en organisation som driver antirasistisk verksamhet som Expo, så måste den organisationen per ja, funktionsmässig definition verka för att skapa rasister.
antingen det finns några eller inte. Och i, man kan väl säga så här att den som tror på rasbiologin, alltså, eller rasideologin, ska vi väl snarare kalla det för. Jag är ytterligt tveksam om det i grund och botten finns någon människa som gör det överhuvudtaget. Att den rent biologiska aspekten på det här är någonting som gör värdeförändrande eller... Men man kan väl säga så här, det är väl mer... Alltså, ja, det är väl långt mer irriterande med människor som, så att säga, mot bättre vetande beter sig illa. Och oaktat sen då, en del kulturer, de har liksom inte haft behov av olika saker som man kanske har upplevt som väldigt nödvändiga här i det här landet. Vilket då sedermera kommer visa sig kanske inte vara så jävla smart ändå då. Mellan skål och vägg. Så. Och det är naturligtvis viktigt det där att vi reder ut egentligen, vad är det här med rasism för något? Är det rasism då när Ben och Jerry bojkottar ockuperat område och inte vill lämna glass? Är det rasism? Eller är det där begreppet kanske, används det på något konstigt sätt? Och om det används på ett konstigt sätt, är det någon som har tänkt? Eller det bara, blev det bara så igen alltså? Ja, men det är ju det vanliga alltså. Det blev bara så igen. Okej, då vet vi ju det liksom. Det är ju bra. Ja, och många är ju då så att säga väldigt skeptiska till det här dödsmördarvaxet då. Och nu har man ju då från Omnis sida skrivit att det är misstänkta rubbningar av mensen efter covid-vaccin. Och det är ju då mellan 300-400 kvinnor som har rapporterat mensrubbningarna i det här sammanhanget. Och där måste man väl börja tänka till lite kanske. Vad är det här för någonting egentligen? Det här med det här vaccinet. Ja, det lär vi ju få se då själva, så att säga. Den biokemiska analysen kommer ju i alla fall göra klart vad det är för någonting, så till vidare. Men vad är det här för någonting då? Alltså, hur tänker de i det här sammanhanget när de gör det här? För det är ju så att antingen är det ju här en stingoperation, eller också är det ingen stingoperation alls alltså. Och då vet jag inte riktigt vad vi sitter och sladdrar om här egentligen i de här sammanhangen. Då är det ju liksom den djupa staten, och i övrigt finns det liksom ingen större planering, utan de skjuter lite från höften bara sådär. Och sen har de tur med tajmingen nu då, som på slutet här, en jävla tur. Ökande tur dessutom alltså. Och de här idéerna om hur man, så att säga, rent strategiskt sett för krig, opinionsbildningsmässigt, att informationshantering är den stora delen av den moderna krigföringen, det moderna kriget. Det är sånt där man, ja... Det skiter man i helt enkelt. Sådär. Det behöver man inte bry sig om. Nej. Och det här har ju då blivit lite sådär halvtokigt, skulle man väl kunna säga då. Och en annan grej som kommer i de här sammanhangen, det var, tog upp det igår där i en tråd som var diskussion och invigningen i OS 2012 i London, så var det så att den här flaggsättningen då var ju lite intressant. Och det är lite speciellt, en del länder har ju ofta en rätt så särigen roll. Schweiz är ett sånt land och Sverige är absolut ett sånt land också. Och hur flaggorna är positionerade i de här sammanhangen. Och nu visar det sig att Schweiz har ett jävla otur där med löparna här. Och ja, vad ska man säga, de verkar ha levt ett neutralt och lugnt liv helt enkelt i, alltså, säga, dopingkontrollsammanhang. Och ja, jag vet inte, det kanske är tillfälligheter, men jag skulle säga att det är det inte. Det är det inte. Och det kommer att visa sig nu. Och 3 dagar innan start då, så stängs då den här sprinten från Schweiz upp. Han ser ut som en riktig tyrolergubbe helt enkelt. Det är bara rakborsten i hatten som saknas. Och ja, man får väl en lättare känsla av att det här har nog också varit i säck innan det kom i påse. Och Schweiz roll ska väl
så att säga bli den som Muammar Gaddafi framhöll att den var ur det geopolitiska perspektivet. Det är ju så. Och vilka som har styrt det där, det tror jag nästan alla kan räkna ut vid det här laget. Och det är inte Rolex-direktören då som har styrt. Så är det. Hållbarhetschefen förbereder på greenflation, prisdubbling på gång. Och ja, vad ska vi säga? Det är närmast enfaldig optik, men det går väl inte på grund för det, utan det går väl klart en stund till, antar jag då, om man känner att man måste ta till sånt där. Och ja, visst, vi säger väl det så länge då. Det är alltså, det är ju sanslöst mesigt alltså det här nu, och det är så dumt och löjligt så att man tycker att det borde slippa det här nu, men det är tydligen så att det måste bli lite dummare ändå alltså. Ja, ja. PayPal, de teamar upp med Anti-Defamation League för att, så att säga, avslöja och störa de finansiella linjerna eller pipelinesen då, eller linerna då, som supportar extremismer och hatrörelser, alltså, ja, according to joint statement, alltså in ett gemensamt uttalande då. Och där har vi ju lite grann det här att, vad är det här för någonting egentligen? Och vad kommer de att komma fram till egentligen? Kan raser vara en sån grej som de vill komma fram till? Har man tvingat de här organisationerna att medverka till det här då? Alltså, kanske till exempel. Att visa vad Expo är för någonting i de här sammanhangen. Kan det vara så? Ja, kopplingarna mellan Expo och Soros, det klarar de flesta att hitta. Det är inte så svårt. Men kan det vara så verkligen? Eller kan det vara på något annat sätt kanske? Ja. Kan det ens vara på något annat sätt? Kanske till och med. Ja. Jaha, inte ens hunden är så yr att han inte förstår att telekomövervakning redan fanns och nu utspelas en pedagogisk metod för att människor ska börja bry sig i de här sammanhangen. Och det är ju lite sådär halvviktigt va. De här telefonerna och den här 5G-verksamheten, den fanns ju liksom redan. Och om man har sett de här programmen, Uppdrag granskning, när då Fiskögat och hans gäng där med Gulnara Karimova höll på. Hur mycket liksom, hur varje person var pinpointad och liksom, alltså det är ju hur nerspjälkat som helst alltså i detaljer. Och ja, du får upp alla uppgifter om allting, alltså köpet, alltså allting som finns. Så bara. Och då kan man ju säga så här att då blir det ju lite konstigt då, att det innebär att de kan ju liksom, och sen kan de ju matcha in då andra telefoner, mäta in dem direkt och liksom kolla vilka som är mönster och när varorna befinner sig och alltså allt. Sådär. Och det i sin tur innebär ju någonstans att vad ska man med liksom det här chippet till överhuvudtaget liksom? Är det liksom någon styrfunktion då som ska i? För alltså det här räcker ju långt och väl. Alltså, och ju mer apparater man har hemma, desto mer som är kopplade till nätet, desto bättre kontroll har de ju. Och vad ska man med det där chippet till då? Eller kan det vara så här att de som vill motverka det här systemet kan kanske till och med sprida den myten om det här chippet. Och kanske till och med göra små olika grejer för att folk ska faktiskt tänka till här nu. Och då kan man väl konstatera det, men om de nu kan styra allting så här hela tiden. De styr precis allting runt om en. Med hjälp av det befintliga redan så där, som vi är okej med att det finns. Och när blir vi inte okej då? Ja, det är ju när vi börjar fundera igenom det här. Alltså när de börjar få tillgång till allt och man kan inte ens bestämma någonting själv överhuvudtaget. Då börjar ju folk tycka att det där är lite dumt. Men för att det ska bli tydligt, kanske man måste skapa en optik, en bild alltså. Av att det här är något annat. För återigen är det svårt att tro att alla politiker och alla militärer och alla de här vidare bara har gått med på att det här är någon form av ja, världens värsta biologiska angrepp. Ja, sådär.
det är lite svårt att tro på. Faktiskt. Och ja, många är ju lite glada i det här med att det ska vara då dödsmördargiftigt och så att säga lite väl glitterbilligt tungromantiskt liksom. Det räcker att verkligheten är som den är. Den är jävlig nog ändå alltså. Utan att behöva ta till rymdödlor och annat då som sagt. När det gäller då det centrala nervsystemet i Ecuador så ja, kontrolleras ju det av Department of Justice, amerikanska utrikesdepartementet, sedan november 2019. Och på Ericssons hemsida kan man läsa en massa saker om Ecuador och den verksamhet som Ericsson har bedrivit där. Och nu drar Ecuador tillbaka Assanges medborgarskap och det är följdriktigt då alltså någonting som sker i linje med vad amerikanska justitiedepartementet, det som sattes till under Donald Trump, anser ska ske. Det ligger alltså som en del i deras planering för den kommande utvecklingen. Så. Och ja, det var ju lite förargligt då och som sagt, Julian Assange, han hamnar väl i USA förr eller senare och i USA så kommer det med viss naturlighet bli en jättestor medial rättegång i det här sammanhanget och där kommer naturligtvis många saker klaras ut och rågångarna kommer bli glasklara. Det som dock ska läggas till här är att det tror jag inte just nu. Alltså, det måste nog dröja lite till. Där finns inget utrymme för just nu. Det blir alldeles för mycket. Den här, visserligen, som vi sa här, det här med mättnaden. Men det blir nog för mycket helt enkelt. Det kommer att falla mellan stolarna. Liksom. Folk är inte riktigt färdiga att ta den än. Så är det. Den måste nog dröja. Men kan ha fel i det. Det är möjligt att man så att säga, det finns inte så mycket motstånd kvar och då kommer de naturligtvis skyffla på med vad som, och sen kommer de mala det om på gång så här. Det kan man ju tänka sig. Och ja, då skulle man väl kunna tänka sig att om det var en del då eller en möjlighet då, så kan man ju tänka sig att då någon gång är det väl kanske bra att stänga av internet och de här grejerna en stund och bara ha nödkanaler som kör ut vad det här är för någonting. Då slipper man hålla på med de här jävla diskussionerna. Helt enkelt. Det är en variant. Men som sagt, vi är inte så mycket för det där med den militära ja, så att säga, intervention som det innebär. Faktiskt. Och när det gäller svensk militär kan vi ju säga att det är ja, vilka jävla lirare alltså det är egentligen nu. Vilken jävla ryggrad. Vilka krigsmän alltså. Det är till att ställa sig upp för det rätta. Det är stå upp för moralen. Stå upp för individen, stå upp för egna fria tänkandet. Imponerande. Mycket imponerande. Mycket, mycket, mycket. Ja, men ja. Det blev bra det där. Det blev jättebra. Eller så var det inte så bra, kanske. Men MeToo och Pride, liksom, det är ju bra. Bra politiskt engagemang, kanske. Ja, vet jag. Ja. Vi tog bort i Sverige ämbetsansvaret. Och det här måste ju naturligtvis man tänka igenom. Det här skedde 1976 då. Och det här har inte folk riktigt klart för sig. Men det här är ju naturligtvis en så att säga, vattendelare för att se till att den institutionaliserade korruptionen kan fortleva och frodas. Eller så att den bevaras. Det är ju så. Och det här har ju naturligtvis utnyttjats i ja, hur mycket som helst. Det är en otrolig, osannolik omfattning i det här sammanhanget med den här covidiotin. Och ja, vad ska vi säga? Det är bara som det är. Det kommer inte att bli något bättre förrän människor är tillräckligt medvetna. Och det här årtiondet avgörande för framtiden tycker Rockström, och då använder han begreppet kolsänka och miljö och klimat blandar han lite hur som helst sådär. Det är lite speciellt sådär. Då måste man tänka till, vad säger Rockström egentligen? Börjar inte han kratta lite för att han inte vill ha ont i stolgången helt enkelt? Det kommer han att få ändå. Helt garanterat. Jaha, och Bidens justitiedepartement. Man
klargör att de här tvångsvaccinering, ja, arbetsgivarna får tvångsvaccinera helt emot vad man kom överens om i Nürnberg då efter andra världskriget. Men det är ju som det är nu, och det måste tydligen vara, ja, eller som jag skriver så här idag, att ja, nu kan ingen missa optiken i saken. Så nu kommer breddningen för att skapa mättnad i motverkande system alltså. Det är ju en sån signal som liksom alla vet nu, att man får inte göra så som man gör nu. Ja, och då blir det ju extra tydligt, och ja, då är det klart. Så han är liksom inte ens en ärans skitstövel, nu är han bara en skitstövel. Och nu kommer också breddningen därför. Så. Det är ingen idé att gå djupare på det här. Det är liksom, det här känslospåret är det när folk bor så långt så de kommer inte kliva åt sidan. Nu kommer det bredd information istället. Så. Jaha. Och som sagt, Twitter stänger av då War Room, Steve Bannon från kontorna, och ja, en senator, Wendy Rogers, hon förespår att hon blir nästa man till rakning, höll jag på att säga, med nästa kvinna i alla fall, för att bli avstängd därifrån. Och det blir ju inget större förtroende till skott för den djupa staten när de gör så här. Och det är väl ungefär samma anda då som det här med, ja, ofrivillig vaccinering, det kan man ju säga då. Och ja, det är ganska speciellt då med Joe Biden kanske i en del sammanhang, men ja, han gör ju som han gör då. Han är livrädd för den här spridningen av delta-varianten, och då så vill han begränsa frihet för amerikanska medborgare som har vaccinerats och enligt vetenskap skyddas mot viruset då, samtidigt som de inflyttade utlänningar får grönt ljus till att överbefolka stater, särskilt stater som styrs av republikaner, va? Och när man ställer frågan då på Zero Hedge då om Joe Bidens attack på USA, vilken anledning är det till att han gör så här egentligen? Och svaret är naturligtvis, om man ska vara så krass och allvarlig sådär, så är det att han har ett jävla stackel på sig, och han hjälper den sida som bekämpar den djupa staten att bekämpa den djupa staten genom att skapa den optik som krävs för att människor ska förstå vad det är de ser framför näsan. Och förstå innebörden av det och konsekvenserna. Så. Det är vad Joe Biden gör. Och ja, det här är ju lite folkbildning i judosammanhang då. Och ja. En man gav en kvinna två örfilar som pepp. Då, ungefär som i kraftbordssammanhang, så kan ni ju titta på det, att det är ju snudd på mer regel än undantag sådär, men nu var det en man som gjorde det på en kvinna då, och ja, det är i lyftningen finns det ju också, så det är inte mer med det, men det är kanske är dags då att ja, de här ritualerna ska inte vara så då, därför att då, folk ska inte få tycka och känna och göra vad de vill. Och hon och kvinnan som fick de här örfilarna, hon hade inte gått med på att han, den här tränaren, det var första gången säkert också. Mm. Ja. Det är dags att folk börjar tänka lite på andra sätt än vad de har gjort tidigare. Eftersom det har lett oss hit vi är nu. Jaha. Och vi har ju Jens Saki, och det kanske vi inte ska, ja, behöva tjata om igen då, men vi skriver så här, det är lite segt där det ska behövas så mycket pedagogik, och ja, hon får frågan då om varför vaccinerade människor här måste ha mask då, och ja, om det är det som vaccinet ska skydda emot då, det är ju inte sådär jättelätt svar. Men hon är ju liksom där för att göra det hon gör. Va? Så att det, ja, det ska vara tydligt helt enkelt. Och det kan ju bli lite, ja, upprepning i sammanhanget. Och jaha, tysk åklagare vet vem han kan ringa i Sverige när han märker att det finns lite brottslighet att prata om och sådär. Och ja, jag vet vem man kan ringa
men jag kan ringa i Sverige när det behövs, säger han. Alltså, det har han inte vetat tidigare. Alltså. Eller så beror det möjligen då på att själva ringandet i sig, alltså då, ja, det har varit en synnerligen olämplig kommunikationsmetod, inte minst för poliser i de här sammanhangen då, av någon anledning. Ja, och ja, som sagt, det är vad det är det här, och inget annat. Jaha, och René Matschke då, som ledde tullen då, det var en polis till hörsta där, så ledde tullen i Hamstad Hamburg, sa nyligen till tyska medier att hotet växer. Ja, så hotet växer också, ja. Ja, och att idag hör till god ton bland kriminella att ha skarpa skjutvapen, och konstig formulering. I Hamburg beslagtog tullen i början av februari 16 000 kilo kokain, alltså 16 ton kokain. Ja, för 6 år sedan, när René Matschke tillträdde som tullchef, var det inte mer än 450 kilo om året. Men det var väl en liten ökning ändå, va? Vad säger det här för någonting egentligen? Vad är det som har hänt? Vad hände parallellt i tiden? Vad, ja, det är ju konstigt alltså. Det var 6 år sedan där, ja. Jaha. Vad konstigt. Mm. Det är ju märkligt. Eller hur? Inte. Så. Jaha. Kim Jong-un, han är ju lite på hugget mellan varmen sådär. Och det får man väl säga att han har varit med i det här gamet rätt länge. Och nu kommer han med något väldigt väl anpassat i tiden här, när han pratar om att, ja, vad är det egentligen som finns här i botten och hur ser det här ut? Hur har det alltid varit egentligen? Vilka har alltid legat bakom det här? Vilka strukturer, vilka intressen var det lett fram till och så vidare? Och ja, det var inte så jävla roligt från början, det är alldeles säkert. Alldeles, alldeles säkert. Japanerna körde skiten ur det där en gång i tiden. Vilka som snäppte åt japanerna, det kan man ju tänka sig också. Men de fick ju serafimerorna, naturligtvis. Ja. Nordkoreas ledare Kim Jong-un sa att landet står inför krigsliknande svårigheter under den globala pandemin vid sitt tal vid en ceremoni som markerar 68-årsdagen av Koreakriget. Alltså Koreakriget är alltså det krig som utgör själva fundamentet till det kalla kriget. Och det här har vi pratat om jättemycket och skrivit kilometervis. Och det är karlnorberg.se som gäller, och det finns hur mycket som helst att fördjupa sig där. Och det är väldigt bra att kunna. Kim Jong-un säger i alla fall så här, att vi står inför svårigheter och svårigheter orsakade av den oöverträffade globala hälsokrisen och den långvariga låsning som inte är mindre utmanande än hur det var under kriget, alltså Koreakriget. Berättar Kim för tusentals veteraner och gäster från en tribun uppförd vid foten av monumentet till det segrande befrielsekriget i fäderneslandet, huvudstaden Pyongyang, på tisdagen alltså. Den nordkoreanska ledaren lovade att precis som generationer av segrare, vår generation kommer att fortsätta denna vackra tradition och förvandla denna svåra avgörande period till en ännu större ny seger. Ja, det säger väl kanske mest om hur jävla hårt man körde med befolkningarna i den delen av världen vid slutet på andra världskriget. Det var väl inte lekor. För övrigt så ska man väl tillägga att Manchuriet, ja, speciellt Munkten då, på 30-talet, 31 då, och japanernas verksamhet där, och där ska man väl säga att det var en hel del otrevliga mänskliga experiment som pågick i de här sammanhangen. Och ja, vilka som stod bakom det här och de här axelmakterna och så vidare, det är jag inte säker på att vi måste prata om igen just nu i alla fall. Vi kommer prata om det mer framgent, och ni har de här föreläsningarna att stödja er på i den meningen också. Speciellt den om framväxten av det moderna militärindustriella komplexet under ett tjänstkollektivt och det där. Men det där vet ju ni, så det är bara samma sak. Kritik mot Cementa i alla fall tog inte fram underlag då, skriver man nu. Och jaha,
Det är ju det som är lite prylen här, att de har inte gjort det. Och varför har de inte gjort det? Det är någon, kanske någon har sagt åt dem då att ni ska inte göra det. Och varför har någon sagt åt dem att de inte ska göra det? Kan det vara därför att de strukturer som bygger, eller som det svenska samhället är byggt på, till så stora delar är så korrumperat att de kan inte finnas kvar helt enkelt. Det kan inte vara så. Det är rena jävla kartellverksamheter. De här åkerierna, de här åkarföreningar och så vidare. Det är ingenting som borde finnas. Det är ingenting som, om vi nu ska då leka med hypotesen eller med tanken då, att det här ska åtminstone föreställa någon form av marknad och marknadsanpassning. Det gör det ju inte, det föreställer ju inte ens det. En blind kan se att det här är rena skiten. Det finns ingenting bra med det där alltså. Och det är inte så att det inte kunde ha varit hur mycket som helst bättre för alla. För det kunde det ha varit. Det är liksom helt bedrövligt. Jaha, nu höjs kritiska röster för att Cementa inte har skött sitt arbete för att säkra det nya tillståndet för att bryta kalksten i Slite. Ja, det tror väl fan det. Och vi har lyft och betonat de här frågorna sedan 2016. Vad hände då parallellt? Redan då inledde Cementa samrådsprocessen med bland annat Länsstyrelsen om miljöpåverkan kopplat till ett eventuellt nytt tillstånd. Vi har återkommande under de här åren uppmärksammat bolaget på att vi tyckt de har varit på väg mot otillräckligt prövningsunderlag, säger man då. Och ja, vad ska man säga? Den 31 januari 2017 så är ett beslut som Länsstyrelsen tog efter samråd mellan Cementa och Länsstyrelsen året innan. Det var avstampet för Cementa att gå vidare med en ansökan om nytt och utökat tillstånd för verksamheten i Slite. Och vad som hände då i januari 2017, det tror jag faktiskt alla klarar av att räkna ut och tänka till. Och om man då så att säga konstaterar då att Norrland är Sveriges Indien då i det här sammanhanget, och vi kan konstatera att största kunden för Cementa är då LKAB. Mm. Och LKAB är någonting som har med Ivar Kryger att göra, kan man säga. Och så vidare. Det här är ingenting annat än vad det är, och det här måste rivas. Punkt slut. Det här är ruttet ända bak till 1931 i alla fall. Och det är ju rätt lång tid. Det är helt säkert att om det här har fått stå oemotsagt i sin korruption så länge, så har inte korruptionen minskat. Punkt slut. Punkt jävla slut är det i den delen. Jaha, de... Ja, man kan väl säga så här. Cementa har gjort klart att bolaget överklagar mark- och miljööverdomstolens beslut i högsta domstolen, men det är ytterst oklart om det tas upp där. Jan Darpe, professor i miljörätt vid Uppsala universitet, en riktig skitinstitution med andra ord, och bedömer Cementas chans som liten, och det må ju vara så faktiskt den här gången. Nå, alla kan ju inte vara helt värdelösa även om de är professor i miljörätt vid Uppsala universitet. Jag ser det inte att det är särskilt sannolikt att de får prövningslån i högsta domstolen. Det ger HD endast ett fåtal mål per år. Dessutom gäller att detta är en naturvetenskaplig bedömning om huruvida företaget gjort en fullgod utredning när det gäller grundvattenspåverkan, vilket jag tror att högsta domstolen är försiktig med att överpröva eftersom den domstolen inte har några tekniska råd att tillgå. Så det kan ju bli lite svårt med den saken helt enkelt. De har inte på fötterna för att göra någon prövning överhuvudtaget där. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt, men man skulle ju kunna kalla det för att det har nog med det svenska rättssystemet att göra, för att citera en viss tidigare nationell säkerhetsrådgivare i Amerikas förenta stater, om vi säger som så utan att vara övertydliga. Så som vi givetvis var ändå, men det var bara sarkastiskt. Och ja, hur som helst, Cementakrisen förvärras då alltså. Även åkerier vill varsla, och jaha, det är ju som vi säger, de här åkerierna och åkarföreningarna och de här konstiga strukturerna som har funnits eller tillåtits finnas alltså på ett mycket märkligt vis. Det där är lite speciellt alltså. Och det blir ju en jättestor, så att säga, konsekvens eller stora effekter av det här naturligtvis. Men det
är nog en gång så att det här måste göras om, alltså det går inte. Och för det är ju inte så att man då, om vi ska då från Investors sida, att man, om man nu har då bakomliggande kontroll på Cementa i det här och genom Heidelberg och så vidare och det här Lafarge eller vad fan det heter, då är det ju en sak då. Men i vanlig ordning så ser man ju till då att ha hela kedjorna kontrollerade. Dummare är man ju inte. Det så har det alltid varit. Det är ju bara så. Det börjar någonstans men det släpper aldrig helt alltså. Sen äter det sig in då i kroppen då. Hur mycket det går att äta sig in då. Och ja, konsekvenserna av det här beslutet blir otroligt stora då tycker man från fackföreningarnas sida. Och bland Svemins medlemmar då finns utöver Cement även ABB, Boliden, Sandvik, Epiroc och LKAB, om det var någon som undrade då. Kalk används som slaggbildare vid järn- och ståltillverkning och därmed är statliga gruvbolaget LKAB Cementas enskilt största kund. Och de här gruvgångarna är också en del i det här. Sådär, ja. Vad ska vi säga? Det är, ja, det kommer ju bli turbulens kring det där. Det går inte att göra någonting åt och det kanske inte heller ens är önskvärt att gnälla. Eller egentligen när man tänker efter om det här. Det kanske är så att det här är en eklut som måste, ja, ta sig in. Det är ju förmodligen ändå inte så att det är då arbetarna på golvet som har pysslat med den största moraliska deviationen i de här sammanhangen. Det är det ju inte. Det kommer inte vara så. Och ja, vi slog ett slag för tidsaxlar och så vidare och verksamheten i Afrika som Ericsson har bedrivit och speciellt då i Sydafrika, för där är det ju också lite rörigt numera och det är bara att titta innantill som vanligt. Omfattande miljöutredningar krävs för nya vindkraftsparker i Skagerrak. Man tycker alltså att det här är ju enorma miljöeffekter och det här måste ju utredas. Det har man ju inte varit så noga med i fjällvärlden på det viset av någon anledning. Där gick det lätt och ingen tyckte att det spelade så stor roll hit eller dit. Men man kan väl också säga så här efter 4 år ungefär så är det väl så att nu är klimatet mer moget för den här typen av frågor. Och då blir ju naturligtvis konsekvensen av att man upptäcker att det här är inte alls lämpligt att ha i kustnära miljöer. Och inte ens långt ut till havsmiljöer är det ens lämpligt. Ja, och för övrigt så blir det ju inte så bra utan tillgång till betong dessutom. Men då kommer ju frågan att resa sig naturligtvis. Vad gör vi med det här jävla eländet som står uppe i, ja, så att säga, fjällvärlden? Hur ska det här hanteras? Ja, och så vidare. Det är bara att konstatera att det kommer många saker längs den väg vi nu ska vandra tillsammans. Och i USA så har de i vissa sammanhang kommit lite längre och ja, passande nog i Kalifornien faktiskt måste man säga, för det är ju ett riktigt skitträsk i annars. Man menar med Hollywood och allt det här. Och det är ju så att säga ytlighetens, ja, mecka eller vad ska jag kalla det för. Men samtidigt så finns det ju naturligtvis i och med det också en spets där som är spetsig, någon som är så in i helvete spetsig, och det är bra, det är bra. Och ja, på en restaurang i Kalifornien så säger man så här då, det är roligt att se det här, det har ju blivit världens liksom effekter på det, för man säger så här alltså att det är bara ovaccinerade som får äta på restaurangen. Det är så. Och ja, det blir ju lite speciellt. De vill inte ha några sådana dumskallar som har vaccinerat sig. Faktiskt. Och när man konstaterar då att man kan då spåra de här människorna ganska lätt och via telefonerna, så det kan man ju säga så här, men har jag alltid kunnat spåra de där telefonerna, så det är ju liksom inget nytt med det då. Det är ju så. Och ja,
Det är telefonen som är prylen alltså. Så. Och möjligen så behövs den här optiken i de här sammanhangen då, och det behövs ett dumskalleregister. Som vi har sagt då en bra stund liksom, att risken är ju att det här är ju någonting som så att säga, ja, det finns ju ett register uppenbarligen då, när man säger då att man har då, ja, hackat då, det har man inte gjort, men det är någon rysk hacker då som har hittat då den här databasen med de här människorna. Och det är ju inte svårare egentligen, så att om man nu har tagit det där vaccinet så har man väl fått uppge ett kontaktnummer då. Det är ju säkert inte jätteovanligt. Och av förklarliga skäl så känner jag inte till hur det är med det, men det brukar ju inte vara ovanligt i alla fall att det är någon form av kontaktuppgifter där för kommunikation då. Och ja, då är det väl så att har man då både tillhandahållit då sitt namn och sitt telefonnummer i de här sammanhangen, så är det nog inte så osannolikt att man klarar av att lokalisera vederbörande sen heller. Sådär då. Och ja, men det här är ju som sagt, folk blir ju irriterade nu istället då på att man då, ja, men då har de en vaccin och håller de koll på en hela tiden. Ja, men har de gjort hela tiden liksom. Ja, men det går inte in riktigt på samma sätt då. Utan nu är det ju någonting de inte... De gick fan inte att vaccinera sig för att bli övervakade i alla fall. Det gjorde de inte. Det är helt säkert. Det var ingen som gick på att vaccinera sig för att bli övervakad. Nej. Men nu var de redan övervakade. Men det gällde att visa det till... Den här motviljan mot att vara övervakad, den grundar sig på någonting. Ja, ni hajar. Optiken måste klarna helt enkelt. Det gäller att skapa den nödvändiga optiken, och det är naturligtvis briljant att säga nej, vi nu kan inte äta här alltså. Du har inte IQ för att sitta här, så det får gå någon annanstans. Hej. Sådär. I Argentina finns det svenska företag, det ska man väl säga, och... I de sammanhangen så kan man säga så här att de här har ju alltid hållit på med olika övningar. Det finns några av dem som håller på med kemikalier till exempel, garanterat faktiskt. Och those who should be in control are the ones who authorize the poisoning of people. Miljöaktivisten Pablo Lada talade om det för AFP. Och ja, hur som helst. Det är en hel flod som är alldeles konstig färg på. Och det här med svenska företagsverksamhet i Syd- och Latinamerika, det tror jag är en följetong som vi kommer få leva med jävligt länge. Det tror jag. Och ja, det finns ju de här, ja, gruvorna och, alltså, och det är det här företagsgänget igen alltså. Konstigt nog alltså. Och dessutom verkar det inte bättre än att de har mutat alltså. Ja. De här människorna som sitter på tillstånden alltså. Ja. Det är konstigt. Och ingen säger något. Att våra svenska tillsynsorgan inte säger någonting. Det är jättekonstigt. Vad kan det bero på? Ingen aning. Ingen aning faktiskt. Jaha. Sen kommer något coolt faktiskt. Det här är lite roligt. Läkaren bakom husdoktorn. Storn.se döms till fängelse, utfärdade falska coronaintyg alltså. Ja, ja. Björn Hurtig, han är en rätt så känd advokat så där. Det finns i olika sammanhang liksom, och det är väldigt sällan sammanhang där man bara pysslar med alltså, så här, de flesta är överens och det är trevlig stämning, det behöver inte vara så. Utan det kan vara liksom lite färgstarkt helt enkelt. Han är lite krigisk av sig. Sen säger naturligtvis är han advokat och ingår i det skrået så där, utan att åka ur. Så, där. Så det för väl ner svaret för med sig. Men skitsamma i alla fall. Han är inte okrigisk i ja, yrket i trots då att han egentligen bara gör som att förtjäna pengar. Men han kan kriga lite också. Sen oftast på fel sida. Men det är skitsamma alltså. Ja. Och då är det ju lite latcho det här, att han är läkare, alltså dömd till fängelse för att ha utfärdat falska coronaintyg. Alltså, ja, det innebär ju per definition då, att det, eller förutsätter ju då att det måste ju finnas äkta coronaintyg, alltså som verkligen fyller sin roll. Som äkta corona, som klarar av att säga liksom att nej, men du har ju tagit ditt vaccin här så du är immun mot corona och så vidare. Så där. Ja. Men hur blir det då om det inte är så då? Om de allmänna då coronaintygen faktiskt bara bygger på en bluff
Är det då så att den här läkaren, är han mer eller mindre falsk? Eller om det redan är falskt från början, så jag blir det mindre eller mer falskt för någon annan gör samma sak? Eller vad är liksom kriterierna för det här egentligen? En sak är säker i alla fall. En sak är säker. Är det så att det inte finns några verkliga, riktiga coronaintyg som på vetenskaplig grund och så vidare? Då kan man säga att då sitter det svenska rättssystemet i skiten. Det är helt säkert. Det är helt säkert. Jaha, det är ju lite trevligt kan man tycka. Det har de förtjänat sedan länge. Thailandssvensken döms för miljonhärva, får fängelse i USA. Det där är lite speciellt. Och i USA av alla ställen, det innebär att han måste ju ha någonting med amerikanska rättssystemet att göra. Och det är Security Exchange Committee naturligtvis som är inblandad i det här. Om de samtidigt som det här har hållit på då, ja vad ska vi säga, har haft andra kopplingar till Sverige. Skulle det kunna vara någonting som hänger ihop då? Kan det vara så också kanske? Det skulle det väl kunna vara. Jag tror att det varit lite fängelse för någon jävla allralirare här nyss. Mm. De fanns aldrig något jävla kanaler för övrigt också. Den här snubben hade också med sånt där att göra. Det var liksom något helt annat i och för sig bedrägeri. Men det skulle kunna vara så här också. Han kan ju ha sålt ut information i de här sammanhangen. De kanske till och med kände varandra. Kanske, jag vet ju inte. Mm. Det där är helt garanterat så. Det där kommer vi få höra mer av. Faktiskt. Det är rätt så speciellt när det här kommer fram nu. Och många kommer att bli väldigt förvånade såklart. Det är ju inte sådär jättelite direkt, och Sverige har naturligtvis spelat en roll som inte är så där jättesmickrande faktiskt. Det är ju så. Ja, kära ni, med det så har vi väl kommit fram till slutet på det här myset, och vi får väl tacka för visat intresse och tacka för deltagande i den verksamhet vi bedriver tillsammans. Och tack för gåvor och stöd på Swish och Patreon, och tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni fördjupar er, och ni märker ju, det här går ju lättare. Nu är det bara, man behöver bara slänga en liten del så här, så är det genast folk som, ha! Men se där, ja. Ja. Och så går det till. Vi skapar ledare med det vi håller på med tillsammans. Och ledare skapar nya ledare. Så är det bara. Och ja, tillsammans gör vi hela skillnaden. Men det, kära vänner, så får jag önska er en trevlig onsdagkväll. Så hörs vi senast fredag. Trevlig onsdag.